Vi har goda nyheter och vi har dåliga nyheter. De goda nyheterna är att fiendens luftförsvarsnät på marken återigen är i spillror. Framförallt tack vare insats med bombkapsel 90 mot deras befälsbyggnader vid flygfälten. Nackdelen är dock att fienden fortfarande har starka markstyrkor i området. Samt kommer antagligen under uppdraget att försöka återta kontrollen över luftrummet. Det är inte goda nyheter. Vi misstänker dessutom att fienden kommer skicka in ännu mer modernt jaktflyg i form av Su-30 och MiG-10S. Vi har också plockat upp signaler från Rivet Joint som visar att Ryssland kan ha understöd av mer än en A-50 Mainstay, det vill säga fienden kommer ha samma AWACS-understöd som vi själva har haft. Tidigare har det ryska stödet lätts från marken i enlighet med sovjetisk doktrin. Men det verkar som att ryssarna nu vill ta en mer aktiv roll i att dominera luftrummet. Viggen flygplan kommer att delegeras till en sekundär roll det här uppdraget. Vi kommer att efter vår push-order från Delhi-korridoren att flyga in i stridsområdet efter enheterna som är avsedda att trycka ner luftvärnet och jaktskyddet. Vi kommer att samarbeta med A-10 och F-16-plan för att nedkämpa markhot. Dessa markhot kommer att vara i varierande grad, men artilleri, luftvärn och motsvarande kommer att vara prioriterade mål. Exakt vad vi skjuter på kommer vi inte veta förrän vi flyger över området. Och vi kommer antagligen att koordinera med våra A-10 för att se till att vi medkämpar olika mål. Det är allt. Alla man till flygplanen. Som vanligt så har vi valt att vänta på att trafikstockningen där borta sköter sig. Vi ska anropa tornet och stå till för startup. Dodge 1-1. Request startup. Antagligen undrar tornet varför vi alltid sitter med det här så sent, men med tanke på att tornet vet att vi alltid brukar sticka i tid så tror jag inte att tornet bryr sig. Mata in data i CK37, det vill säga centralkalkylator 37. Sen så takt och 9B5 för att markera rätt målområde. Oh ja, det var väl inte så svårt. Dodge 1-1, request taxi to runway. Borde få dra iväg nu så kan vilket bra, då säger vi åt markpersonalen och turn off the ground power. Dra iväg. Copy. Ground power is now off. Och störningskapsel till läge Anna-Karin. Vi taxar. Vi har precis fått reda på hur organisationen för anfallet kommer att ske. Vi kommer ha olika sektorer och vi kommer att anfalla längst in på fiendemark. Och varje plan har laddats med 2 stycken Robot 75. Det ansågs vara vettigare att ge oss mindre beväpning och högre överlevnad så att säga, istället för att väpna oss med 4 stycken Robot 75. Så tanken är att vi slår till samtidigt som de andra planen.
under beskydd av av F-18-plan. Det vi missar kommer så pass upp av A-10-plan. Så vi ska egentligen bara påbörja de inledande anfallen som går ut speciellt viktiga mål eller splittrar fiendens formationer eller motsvarande. Vårt målområde kommer vara mellan Bullseye och B5. Så på den punkten har vi ingenting att oroa oss för. Området är väl definierat. Verge 2 är redan i luften och vi kanske flyger lite snabbare längs med Sally Corridor för att komma ifatt dem, men jag tror inte det blir nödvändigt. Jag tror att vi kommer klara oss fint med det här. Copy tower, shooters on the tarmac, ready to go. Glider lite på startbanan. Brukar göra det ibland. Då roterar vi. Ställ upp. Som tur är så kan vi förlita oss på Nellys QFE idag. Så våra höjdmätare kommer i alla fall vara aningen konsistenta. Slår tillbaka till zon 1. Står frestelsen att ta ett ärdevarv kring racerbanan, men parkeringsplatserna ser relativt tomma ut idag, så jag tror inte att det är så många där idag alltså. Ah, ja. Max Mill och push rakt mot 1. Vi kan påbörja en lätt stigning under tiden. De garanterar att när vi väl är vid målområdet så kommer vi ligga på relativt hög höjd. I skillnad från tidigare insatser så kommer Robot 75 att användas på medelhög höjd. Vi kommer inte ligga allt för högt upp, men vi kommer inte ligga allt för långt ner heller. Roboten behöver höjd för att man ska kunna rikta in den ordentligt. Så, brytpunktet ligger vid fabriken här nere. Det är nästan en konsistent sak. Så vi styr upp mot brytpunkt 2, fortfarande på maxmil, och börjar justera farten när vi väl ligger i Sally Corridor. Jag ser det faktiskt Dodge 2 där borta, så allt för långt bort ligger de. Justera kart. Tjugo kilometer till brytpunkt 2 och det verkar som Ford har påbörjat sin push. Mycket bra. Det verkar som vi ligger någorlunda rätt i tiden här. Ford 4, pushing from waypoint 5 at 28,000. Optimalt, och jag tror inte vi har tajmat det så bra, så kommer push-orden för oss att komma strax innan vi når brytpunkten, men jag lär inte att här mäter så bra. Jag tror inte det. Jag tror den kommer komma strax efter, precis som vanligt. Men å andra sidan, Ford behöver lite mer tid på sig också. Deras roll är att jaga bort allt fientligt flyg över lufthavet just nu. Och det är inte en lätt uppgift med tanke på att fienden har rätt kvalificerat flyg uppe. Och se nu här, ungefär 7 kilometer. Sen så får vi gå in i en holding pattern. Bränsle ser okej ut.
kan dra av lite på gasen och vara beredd att gå in i en sväng mot brytpunkt 3 och Mount Irish. Vid brytpunkt 3 så kommer vi påbörja bensin. Dodge 1-1, Magic Bra 251 for 120 at 21,000 flanking. Dodge 1-1, Magic Bra 260 for 100 at 22,000 flanking. Vi påbörjar en väldigt långsam sväng mot B3 här nu. Taktar in lite. Dodge 1-1, Magic Bra 248 for 120 at 21,000 hot. Dodge 1-1, Magic Bra 248 for 120 at 21,000 flanking. Sänker nosen lite, vi vill inte stalla bara för att vi befinner oss i en sväng. Dodge 1-1, Magic Bra 246 for 120 at 21,000 hot. Dodge 1-1, Magic Bra 256 for 120 at 24,000 hot. Dodge 1-1, Magic Bra 256 for 120 at 24,000 hot. Dodge 1-1, Magic Bra 25. Hill, Spike, 11 o'clock. Bra spanat, 1. Hill, Spike, 11 o'clock. Bra 244 for 120 at 21,000 hot. Hill, Spike, 12 o'clock. Var beredd att slå till kapseln på min order. Dodge 1-1, Magic Bra 258 for 120 at 29,000 flanking. Det verkar dessvärre som att det blir lite mer svängande för oss just nu. Timing, jag säger bara det. Timing. Dodge 1 pushing west. Pushing from waypoint 5 at 17,000. Då sticker vi mot Mount Irish då, max mil. Springfield 2, pushing from waypoint 5 at 16,000. Ska bara trimma flygplanet något. Och vi är nu på väg mot Mount Irish. Trevligt. Hill, Spike, 12 o'clock. Colt 2, tally artillery at bullseye 109 for 9. Dodge 1, fence in. Kapsel till störläge. Colt 2, tally vehicles at bullseye 127 for 8. Colt 2, tally artillery at bulls 110 for 6. Colt 2, tally vehicles at bullseye 144 for 7. 30 km till brytpunkt 4. Vi var tvungna att göra en mindre kursändring där, men det slutade väl. Nej, men vi fick ett väldigt hotfullt meddelande av Dreamland som sa att vi var på väg in i deras luftrum. Det var bara det att jag låg på den tilldelade kursen. Och jag är inte ens... Alltså Dodge 1 och Dodge 2 är inte ens de plan som ligger längst söderut. Så jag är väldigt förvånad över varför de tyckte det var en rolig grej att skicka oss, men ja, vi är redo för att vår insats. Vi får se om de snackar om det vid briefingen sen.
För det är inte så kul om de tror att man var på väg in i containern när man faktiskt inte var det. Vi ligger på ungefär 1,8 och det är bra höjd för de 85. Vi ska ju faktiskt också se vad det är vi skjuter på. Men det är också där vi har sensorn till god hjälp. Dodge 2 är fenced in och vi ligger rätt okej från blodet 4. Vi detacherar vår kommand nu. Johan, gå och gör din grej. Okej, brytpunkt 4 vill inte fungera i siktlinjesindikatorn. Vi justerar kursen. Vi justerar kursen och är nu weapons free för mål i området. Jag har inget visuellt i området. Jag hoppas det är deras missil och inte vår. Ökar farten och fäller motmedel. Tvåan är borta, jag säger igen, tvåan är borta. Jag tror vi har hittat ett mål i alla fall. Där framme. Rifle! Rifle! Def! Bekräftar. Dodge 1 Winchester. Alla robotar avfyrade. Jag säger det igen. Alla robotar avfyrade. Vi drar härifrån. Det stiger något. Vi sätter vår kurs mot brytpunkt 6. Ah! Av någon anledning så tyckte den här vi precis passerade brytpunkt 6. Dodge 1 till Dodge 2. Min navigering är helt whacked. Den säger att B7 ligger någonstans rakt in i containern. Jag styr mot B7 så länge och sen så bekräftar jag kursen en route. Så jag är på väg ut ur målområdet oavsett vilket. Lycka till Dodge 2, jag är på väg hem. Sam at balls 100410. Springfield 2. Inbound. Så då har vi Lincoln Air Strip där nere. Jag var nära på att säga Lincoln Air Force Base igen. Och det är ju inte en flygbas, utan det är ett civilt flygfält som rekvireras av US Air Force för den här övningen då. Och invånarna i den här staden har varit väldigt, väldigt generösa mot oss flygande när vi har kommit på besök här under övningen. Det finns en lunchrestaurang i närheten av flygfältet som brukar köra ut mat till Dodge 2 när Dodge 2 dyker upp. Och jag hoppas att min överflygning här signalerar för dem att de ska börja laga maten. Förhoppningsvis får jag lite själv, men normalt sett behöver jag sticka iväg för att delta på
Nellys mass briefing, så de kanske kan leverera mat direkt till cockpit medan de tankar planet, vad vet jag. Jag har inte kunnat få någon radiokontakt med markpersonalen där, men markpersonalen har ju också sett planet, antar jag då, alltså. Men med tanke på att det är lunchtid nu och frukosten känns jäkligt långt borta, så vore det faktiskt väldigt trevligt om man kunde få någonting i magen innan man tog hela den där jäkla sträckan längst ner för Sally Corridor tillbaka. Vi har en lite väl hög angle of attack just nu. I alla fall tycker jag det. Det kan vara så att den fungerar bra, men vi behöver i alla fall hålla utkik över vår hastighet. Dessutom se till att vi ligger bra till i fart och allt annat som hör landningar till. Reversatorn är redo. Mindre korrigering av nosen så att vi inte glider ifrån. Och så, som alltid med reversatorn, gäller det att gasa istället för att bromsa. Och sen sakta, sakta dra ner på gasen när man vill att reversatorn ska sluta med vad den gör. Mycket bra! Men det här uppdraget gick ju strålande. Strålande insats, förutom att tvåan gick i backen, men tvåan... han har... Alltså, inget ont om utbytesprogrammet. Men tvåan har varit lite väl kaxig över att han har varit här förut. Han har ju till och med tillhört en av A10-skvadronerna som är baserad på Nellis, liksom. Så han har alltid varit lite kaxig över att han har varit en del av det. Och att han liksom har introducerat oss till hela den här upplevelsen. Ah, ja. Vi gasar på lite till, ställer oss på plattan och... Vad i helvete? Vår cholotrupp är inte här. Var är de någonstans då? Ah, ja, vi får lösa det mysteriet sen. Vi påbörjar att koppla ner planet så länge i alla fall. Så får vi lösa mysteriet med den saknade Tolo-truppen när vi har lyckats ställa oss själva på fötterna igen. Man blir så trött efter en sån här flygning. Först av allt så lyckades vi i Dodge 1 här med att ankomma Sally Corridor och mötespunkten strålande. Svängen in mot målet blev för det mesta en helt okej sväng. Och vi kunde snabbt och effektivt ta vår plats i formationen bakom F-15-planen. Så vi ska snabba upp det här lite till 8 gånger, eller vi kör 10 gånger under inflygningen. Här har vi F-18-planen som skulle ansvara för att nedkämpa fiendens luftvärn. Dodge 2 verkar ha hamnat mitt bland dem och blev därför aningen försenade. Här har vi då flygningen där vi flyger in mot Irish. Här har vi då Groom Lake och ungefär här någonstans anropas vi av Dreamland. De tycker att vi är för mycket på väg mot deras område, det vill säga rakt in i containern. Men om ni analyserar F-15-planens flygmönster och F-16-planens flygmönster, då fanns det ingen fara för det. Vi passerade dessutom precis över Irish som planerat. Och jag har inte fått höra någonting från markpersonalen om det anropet. Så jag har faktiskt
petat lite i det getingboet. Jag har begärt en förklaring. Det anstår inte Dreamland att det kan rent av vara här som vi gör en skarp undanmanöver på grund av det. Och som ni ser, vi är inte ens i närheten av Dreamland. Faktum är att om man ser till F-18-planen här, så är vi fruktansvärt mycket inte på väg mot Dreamland. I alla händelser, vi ska skynda på det förloppet lite till här. Så anfaller F-15-planen fiendens jakt och fullständigt nedgör den. Då fiendens SU-30-plan och deras AWACS var ingenting värt. Våra F-15s vann den kampen. Jag ber om ursäkt över att namnen inte står korrekt utskrivna, men det är enligt uppgift för att vi fick den här datorn så fort så att den inte hann bli klarerad av flygledningen. Det vill säga att det här är rådata. Vi fick den direkt från operatörerna. I alla händelser, vi går in mot våra mål. Tvåan angrips senast av flera robotar. Vi är nedskjuten, mycket tråkigt. Vi navigerar in mot en konvoj av fordon här. Och åtminstone en av tvåans robotar är i luften. Här avlossar vi vår första robot. Och strax därefter så avlossar vi vår andra, varpå vi duckar för luftvärnselden. Vi kan rapportera att träffen, det blev två stycken stridsvagnar utslagna för egen del. Vi kan sakta ner det där och dessutom beundra hur skickligt jag undviker luftvärnseld. Så där har vi en stridsvagn nedkämpad av min första robot. Andra roboten kommer där. Träff, stridsvagn nummer två. Så båda stridsvagnarna i täten är nedkämpade. Och tvåans robot verkar ha varit inriktad på någon av tätvagnarna också. Så dessvärre fick han inte någon registrerad träff under det här uppdraget. Området är i just här väldigt upptaget, men relativt säkert. Vi fortsätter fälla motmedel, men det finns egentligen inte så där jättemånga hot förutom de som F-18-planen och F-16-planen just nu hanterar. Navigeringssystemet och jag blev ovänner här, men det löste sig till slut. Och jag kunde lägga mig på en kurs som tog mig ut ur slagfältet. Dessvärre så hängde tvåan inte på, utan tvåan hade bränsle nog och helt enkelt tagit sig tillbaka till Nellis för egen hand. Han hade inte bränt tillräckligt mycket och fick tillstånd för det. Så det fick bli en väldigt ensam flygning längs med Sally Corridor, därför att Dodge 2 blev försenade vid målet och de ville ha tillbaka mig till den här briefingen. Så allt, väldigt effektivt uppdrag. 100% träffbild. Visserligen tråkigt att vi förlorade tvåan, men